God morgon! Idag är det fredag och klockan är innan 5. Och jag ska åka till Stockholm. Jag ska idag åka på DC Expo i Stockholm. Och Fredrik kom hem igår. Och ja, jag åker till Stockholm. Och jag åker med Svebus nu vid 05:45. Så att, inte superstressad, men har lite saker att göra. Ska stänga väskan och så. Men nu ska jag bara smörja in ansiktet lite grönt, tänkte jag. Här är alltså min packning. Det ser ut som att jag ska flytta utomlands, men jag ska bara till Stockholm en helg. Spännande. Nu ska jag ta ut halen lite, han ska följa med när vi åker. Det börjar ljusna lite. Nej, det gör det inte. Det var bara lyslinge. Men lysslinge. Ljusslinge. Men vi ska strax åka i alla fall. Oi! Nu sitter vi i bilen. Fredrik. Hej bloggen. Hej bloggen. Fredrik kör ner mig för att han är en snäll festman. Ibland. Ibland. Oftast. Så nu är vi alltså på väg till, eller jag, eller ja, det är ju vi, men det är jag som ska åka på väg till Svebus då. Den går från stationen nere på stan, så att det är ju en liten bit ifrån oss. Varför har bussen sagt till mig att jag måste vara här vid halv när de inte är här vid halv? Väldigt bra fråga. Fredrik får stå ut och frysa med mig. Det är jättekallt. Ja. Det blir väl bra. Du säkert kan en minusgrad. Ja, säkert en minusgrad. Alltså det var det här jag skulle säga till er. Det här med att jag är glömsk. Nu har det första missödet hänt. Jag har suttit i bussen i 45 minuter kanske. Och jag har insett att min handväska är inte med. Jag har ingen plånbok med mig. Jag har inga extra batterier eller extra minneskort i min kamera. Eller någonting annat. Men Fredrik, jag kom på det ganska tidigt för att jag skulle ha mina andra hörlurar. Och då kommer på det, så Fredrik kör i fattbussen nu och busschauffören är supersnäll, så han i Oskarshamn då, där min syster bor, om ni har varit med i mina vloggar innan så har jag pratat lite om det. Där så är det ett lite längre stopp, det var ganska många som skulle gå på där och sådär. Så han kör i fattbussen just nu och jag får så mycket ångest och jag tycker så synd om Fredrik då, som förutom att han var snäll och körde mig till bussen i morse, så är han nu snäll då och kommer och lämnar min väska. Så då vet ni det. Vilken tur att den här resan började superbra. Det är så himla typiskt mig. Nu har vi alltså åkt en timme ungefär på resan vi är i Oskarshamn alltså, där min syster bor. Och Fredrik har vett upp oss och nu har min handväska. Jag kan inte förstå att jag gjorde det där. Tack älskling, som garanterat kommer titta på det här och skratta i efterhand. För att du körde den till mig. Jag kan inte förstå att han behöver göra det. Men nu har jag alla grejerna, så nu är jag redo för Stockholm. Så nu ska jag sova. Eller försöka i alla fall lugna ner mig lite. Så, amazing. Nu är jag framme på Cityterminalen. Jag har precis hämtat ut. Här är min buss. Nu är jag i alla fall färdig, jag har gått av. Jag ska möta upp Fanny nu. Och jag länkar in hennes Instagram tror jag. Eller bloggen eller så här. Hon heter F. Nordström. Fanny är här någonstans, jag ska hitta henne. Sedan så ska vi vänta på Josefin från josefinsmink.se. Och hon kommer lite senare för hennes tåg var sent. Och sedan efter det så ska vi ta en taxi till hotellet. Jag ska också försöka ta mig in här nu och köpa mig en sabo eller någonting. Men först så ska jag hitta Fanny. Nu är jag inne på Cityterminalen. Fanny hade inte gått av sin buss än, jag ringde henne. Så nu är jag inne på Cityterminalen och för er som inte vet det så är jag faktiskt född i Knivsta, som ligger mellan Stockholm och Uppsala. Och har i större delen av mitt liv bott där. Eller större delen av mitt liv, ungefär halva mitt liv. Och sedan har jag en lång period efter det även pendlat. Och åkt väldigt mycket till både Stockholm och Uppsala. Nu däremot så är det ganska många år sedan som jag faktiskt var i Stockholm. Uppsala har jag varit. För inte så länge sedan, för att jag kom som pluggar på Uppsala universitet. Men just Stockholm alltså, det är länge sedan. Men jag ringde Fredrik nu när vi satt de sista minuterna på bussen och var så här: där ligger det och där ligger det och där har vi gjort det och där har mormor bott och där har min moster bott och så. Och stora delar av min släkt, eller hela min släkt stort sett, bor ju kvar i Stockholm eller Uppsala eller närliggande områden. Så det är väldigt roligt. Så nu ska det bli gött. Men nu väntar vi i alla fall in Fanny. Hon är här någonstans, hon kommer nog snart. Så ska vi se vad det blir utav den här dagen. Nu har jag mött upp Fanny. Vi står och vi står och väljer Subway nu. Så att vi har lite mat om en stund. Sen ska vi gå och vänta på Josefin innan vi åker till hotellet.
Vill du säga hej till min vlogg, Fanny? Hej, hej. Och jag sa det, eller vi pratade precis om det, att Josefin kommer snart med tåget. Och sedan ska vi till hotellet och vi var lite oroliga att vi inte kunde checka in. För, men det är tidigt på dagen. Men de andra hade fått rum, så då får vi säkert det också, tror jag. Så nu ska vi försöka hitta Josefin. Sen beger vi oss till hotellet. Hello, Josefin. Hej, vem. Läget? Jo, det är bra. Hej. Fanny. Bra, då går vi. Då stövar dem, då drar vi. Nu är vi i taxin. Hello girls. Hej, vi taggar. Eller vi jag taggar som fan. Men jag taggar mest på toalett för tillfället. Ah, okej. Okay. Är det kisseriet som är viktigast? Väldigt. Nu sitter vi då från Cityterminalen och ska åka till hotellet. Och vi pratade lite om det att vi är fett taggade på lite föreläsningar. Ja, vi är fett taggade på Biral Hotel, för det ska vara nice. Ja, men vi har fått fina rum. Beställde ni via DC Beauty-länken liksom? Ja. Du vet, då skulle vi få ganska fina hotell. Eller jag tror det. Doubles. Ja, jag skrev in tåren i alla fall. Ja. Det var som Josefin sa, nu är vi framme. Nu ska vi se om vi kan få lite, ett litet rum. Ja, så att vi kan fixa. Checka in. Jag behöver släppa ut det här stackars håret. Ser ni, jag kan inte gå så här i håret. Jag tycker att du är fin. Så är det. Men nu kör vi igång, hörni. Nu är jag framme och jag har fått mitt rum. Så nu har vi typ en halvtimme på oss innan Kiki ska dra igång med sin första. Så vi ska skynda oss upp lite. Jag måste släppa ut mitt hår lite och göra mig lite i ordning. Så vi får se. Men det blir nog bra. De håller på här, damerna för fullt. Trippelrummen. Trippelrummen. Oh, 39, 40, 41. Där hittar ni oss. Fast när ni ser den här så är vi hemma. We are long gone. Typiskt, tänkte jag. Typiskt. Åh, all fest vi hade kunnat ha. Ja, det ska vi se. Vi ska nog hit då. Jo, hit ja. Där ja, hitåt ska vi. Nu springer vi. Nu har vi ungefär 30 minuter på oss. Och det är så lite bara. Yes. Knappt det. 30 minuter på oss att göra oss klara. Nu ska vi se. Nu är jag inne på mitt hotellrum. Så här ser det ut. Det är som ett litet mysigt rum. Inget special, men vi ska inte direkt vara här inne så mycket. Här var en så, och badrum. Men vi har faktiskt bara 30 minuter på oss innan det är dags att gå ner till första föreläsningen. Som är Kiki, så jag ska släppa ut håret. Det ska jag göra nu direkt och försöka fixa håret lite. Jag får strunta i smink och göra det på vår lilla pausen. Eller helt enkelt inte ha något smink. Det går bra det också. Så, let's go. Loggen är rullande. Är det så? Här kommer Josefin! Som inte kan vara själv. Ja, men det går bra. Kom du in här. Du behöver inte vara själv för min del. Jag försöker. Så här kan jag väl ha. Alltså, det är jag sätter bara upp på luggen lite, tänkte jag, för jag kommer så här, du vet. Ja, det är skitjobbigt, jag känner det. Nu har jag fräschat upp mig lite i alla fall, släppt ut håret och det. Och Josefin är här inne som sagt. Och nu ska vi börja gå neråt. Jag har inte ätit min Subway-macka än. Men jag tänker att jag gör det lite on the road. Och jag har också en iste som jag tänkte ha on the roads. Så nu kör vi helt enkelt igång, så får ni se när vi är med på första dagen utav DC Expo. Det blir kul, woohoo! Ska du ha jacka och så med? Nej, det var bara en filt, tänkte jag säga. Jag tog en filt. Du vet om det fryser där mitt i allt. Jag ska ha en chokladbit med mig ifall energin. Åh, oh, det skulle min fan. Varför är det så dåligt för? Ja, men det är lugnt, du får smaka mig, det är lunch. Nu kör vi! Nu har Louise kommit! Hej! Henne känner ni ju, vi har gjort en collab. Jag har pratat om henne flera gånger på min kanal. Så de vet det i det här laget. Så nu står vi här, ska vi vänta på Josefin? Åh, vad jobbigt att komma att ni är två, Josefin. Ja, nu får kalla mig för Jose. Mm. Första sing på den. Tack! Vi tryckte in oss 5 stycken influencers i en hiss innan vi insåg att vi skulle ta trapporna. Så nu är vi här, nu är vi på väg in. Wow, fancy! Alltså, jag vill ju gärna sitta vid en... Jag vill gärna sitta, gärna. Ja, jag vill sitta vid någon. Men jag tänker att jag vill se. Är det bara en sån? Nej, det är två med. Och så står de ju säkert mitten. Det blir säkert bra. Vad ska vi sätta då? Vi är inte ens med den, vi sätter oss. Vi sätter oss långt fram. Nu gör vi det. Det blir så kul. Hur känner ni tjejer? Känner ni er som duktiga studenter? Ja, lite grann. Ja, vad bra. Jag älskar ju att plugga, så det här är... Men det gör jag med. Jag är bäst i skolan. Något ska man vara bäst på. Eller hur? Jag tänker... Jobba något så much, men skolan. Skolan. That's my yay. Här har vi skaffat nya vänner. Vill du presentera dig för min vlogg? Hej, Nicolina heter jag. Vad ska jag säga med? Ja, har du en social kanal så kan vi få berätta för den. Makeupartisten.se. Typ överallt. Ja, det är jag. Hon är min vän nu. Bara, vi också blir vänner. Vi är föräldrar. Och sen här har du Andrea. Hallå! Så det ska bli skitkul idag. Är ni taggade? Är det Kiki som ska börja? Jag tror det. Ja, så va? Jag tror också det. Gud, så skoj. Någonting om vad influencers kan lära sig av journalistyrket. Det är bra. Bra. Jag tror det finns ganska mycket. Ja, säkerligen. Och du behöver inte
vara en superframgångsrik rik influencer för att det ska gälla. Det räcker med att du har som ambition att bli en superframgångsrik rik influencer. Vad känner du, Jossan? Kissnödigheten. Här har vi en till influencer on the road. Alla är överallt här. Nu okay. Är det kisspaus. Ska du gå först? Du har fan hållit den längst. Okej, okay, jag går in och kissar först. Jag tar den för laget. Vi såg maten, hörni. Är det här kaffe eller? Jag ska göra kaffe. Här står maten. Jag tror att... Jag tar hela det här fatet med mig och går så. Jag tänker att det är min melon. Jag pillar med fingrarna. För jag pillar bara på dem jag ska ha. Jag tar några till. De lär ju ha fler melon, tror du inte det? De lär ju ha och skär upp. Ge mig melon. Nej, jag tar fan melon. Nu kommer melonen bli varm när jag bär den så här. Menar vi att naturligt är sånt som växer i naturen. Naturidentiskt är när man kan göra en exakt kopia utav en aktiv molekyl. Vad tyckte du, vännen? Bra. Mm. Men jag älskar dem där. Jag har ju både oljan och... Nej, hur kändes det då? Alltså, hur känns de att använda? Bra. Vi har också haft föreläsning nu. Jag vet inte hur mycket min vlogg såg. Men det var i alla fall från... Vill ni uttala det åt mig, eller? Jag måste... Vad hette företag? Alltså, kan ni uttala det åt mig? Ann-Marie Börling. Börling, vad är det? Börling. Jag är, du vet, när man har bott i Kalmar lite för många, då blir det inga R. Då är det Börling. I alla fall, och det var jätteintressant. Hon pratade mycket om hyaluronic syra. Eller hyaluronic acid. Det tycker jag är nice. Så vi pratade lite om en shake, lite om de grejerna vi kommer få i våra arbetsprover imorgon. Så det tyckte jag var nice. Jag måste gå och checka in. Jaha, vill du ha en sällskap? Ja, jag kan följa med. Men vad gick Josefin? Gick hon åt? Nu ska vi gå. Josefin ska få lite mat i magen. Det ska väl kanske jag också. Jag åt inte min sambo innan. Nej, jag är inte med på det. Det måste också vara awesome. Ja, men jag är fortfarande nervös. Ah, okej. Okay. Still tripping. Jag förstår fortfarande inte att du är över 1,20 lång, Louise. Men alltså, det är dig. Alltså, nej, men det är så sjukt. Nej, men du ser så liten ut i dina vloggar. Nej, men inte 1,20. Jo. Alltså, 1,40 kan jag väl tänka mig. Men Hampus måste vara jättelång. Heter inte Hampus? Jo. Är han inte han? Är han jättelång? Ja, men... 2,10. Ja, men typ... 3,60. Ja. Mm. Ja, men det är väl kanske därför du ser så liten ut då. Mm. På i vloggarna. Så petit och söt. Men jag menar, vi kan ju säkert få något här. Ja, men jag tänker göra. Ska vi testa? Vi är ju dåliga influencers då. Är riktigt dåliga. Okej, här är vi tre vloggar. Ja, och nu måste jag så här. Aha. Alltså, det där jag känner igen. Vi pratar så, kameror här. Men här är i alla fall den toasten vi fick. Den var jättegod. Var det gott, tycker du? Alltså, den var så gott. Så himla gott. Det var det bästa jag ätit i mitt liv. Ja, det här var faktiskt sjukt gott. Men jag gillar alla tre med kameror. Det blir tre olika vinklar av influencers. You may think this kind of smell good, but underneath it is not good. And I realized that we were being poisoned for a price. You know what the price was? 27 cents a fill. That's right, 27 cents. That's what most companies spent to fill a bottle of shampoo. 8 ounces, 27 cents. I said to my chemist, oh, I was... Get over here. Because the cuticle's open, I can see it, because that's where frizz and uneven wave come from. So there, I'm just going to miss that on. By the way, face, décolleté, legs, body, do it in the shower. I do it in the shower. Water's my vehicle. I put my conditioner on wet hair. I'm giving you tips. Water. Conditioner should be applied to wet hair. Here, feel that. Wow. If this was America, I want to say, I love you, sweets, because you're very reserved. Because if this was America, she'd be going like, wow! And everyone would be going, woo! So, yeah. Yeah, I'm here all day and I'm gonna have all my products come by my booth. That's cool. And I love demoing. This is like my joy, is making people feel good, letting you go home with something that's gonna make your life better. It's awesome. What a great way to live. Det blir faktiskt jättefint. Det är väldigt naturligt. You're such a great hairdresser. That's how a lot of people are in my industry. Here, feel. Wow. Yeah, it really feels good. It's a bit shinier. Mm-hmm. You can see by flattening the cuticle you allow the light rays to pass through. Ja, faktiskt. Nu är klockan ganska mycket senare. Det är snart dags för lite middagsmingel. Vi hann inte ner till en föreläsning till. Lite ledsen över det att vi missade mer. Men vi har bytt om lite, eller jag har bytt om lite. Och vi ska fixa någonting litet att käka. Och sen är det ganska länge, alltså det är ganska länge innan minglet börjar. Så jag tror att vi ska ta en sväng till Sephora.
och tar det lugnt bara en stund, jag och Josefin. Så att det är lite tråkigt att jag missade en föreläsning, men jag kommer förhoppningsvis få träffa alla på Expo imorgon och prata igenom saker, plus att jag hoppas att en del är med ikväll också på vårat middagsmingel. Så det är vad som gäller nu. Det här är korridoren. Jag bor i det här rummet som är här precis, 39, och Josefin bor på 40 här. Så det känns bra tycker jag. Nu har vi legat och vilat en stund och gött oss ut på stan lite. Vi åkte faktiskt till Sephora på Biblioteksgatan där vi är just nu. Josefin står och handlar lite. Jag köpte bara två grejer, jag kan visa er det sen. Vi sa det att vi ska ju redan få så lite gratis grejer den här helgen. Så vi tänkte att vi åkte och köpte lite saker som inte är pressprover. Because we need them. Så Josefin håller på och handlar nu och sen så ska vi tillbaka till hotellet. För alldeles snart så är det dags för middagsmingel och det ska bli superroligt, supermysigt. Så supertaggad på det faktiskt. Nu är jag tillbaka på hotellrummet och tänkte slå på lite, oj vad mörkt det blev, slå på lite sådär lysa och så, och sen tänker jag sminka mig lite så att jag känner mig lite fräsch inför kvällens middagsmingel. Inget sådär superspeciellt, men jag ska sminka mig, så att då vet ni det. Och sen kanske tror jag några av tjejerna kommer, vi får se. Nu har det gått, ljuset är inte jättebra här inne alltså. Nu har det gått ungefär 30 minuter, jag är klar, jag ska bara ha fransa på mig. Ingenting special, det är ett litet smoky eyes som jag gjorde med Anastasia Beverly Hills Sultry Palette. Nu ska jag precis och frågade några utav tjejerna hur det går för dem, jag ska se. Jag är redo, skrev Fanny. Så, jag ska göra mig klar och sätta på fransar och sen går vi ner till Levande. Ja, berättar du? Vi pratar lite om mässan imorgon va? Jag och Fanny, ja. Jag har i alla fall sminkat klart mig nu. Jag vet inte hur mycket ni ser. Det är ingenting i det här huset, tror jag. Där kanske. Jag gjorde ett litet smokey eye. Men mässan pratar vi i alla fall om, jag och Fanny. Vi pratar om det här med ansiktsbehandlingar och så. Oh, nu kan vi göra så här i spegeln. Och då pratade vi om, vad ska vi, entrance? Jag tror det. Om att man kan få lite ansiktsbehandlingar och sådär. Mm. På jobbet tänkte jag säga. Det är ju tänkt att det är så beauty. Här kan ni se mitt smink lite bättre om ni vill se. Det är Sultry-paletten ifrån Anastasia. Superfint. Jag brukar inte ha så här neutrala ögonskugga, så den får nog chock nu. Mm, vad fin den nya highlighten var. Jag tror det var din kamera som lät. Nope. Nu är vi nere. Här ser det ut som att det är massa Daisy Beauters. Det ser i alla fall ut som så. Här sitter de och hänger i klump. Här, nu är du med på min vlogg. Ja, och jag fattar ingenting. Vilken rolig sak. Men visst är den? Och så kan man liksom, och så kan man liksom dyka ner den om man vill då, ja. Och filma. Och sen så om man vill så kan man ju filma. Jag kan ju filma dig. Vi kan ju filma dem här då. Så kan man bara vända på den här. Smidig ju. Men Jesus Amanda. Är det inte lite magiskt? Jo, verkligen. Mm. Men den är jättesmidig faktiskt. Har jag aldrig sett förut. Du ser ut som en gammal Blackberry. Ja. Du var född på den gick ut. Ja, men jag har sett tv-serier typ. Jag fattar. Hur kul som helst. Mm, den är jättetrevlig faktiskt. Ja. Det här är matbuffén och här står kön till alkoholen. Tack så jättemycket. Här har jag min lilla cocktail. Här är maten. Och här står folk och plockar mat. Jag ska sticka in här så ni får se. Kanske inte enbart i chia-puddingens fel, men tänker jag skylla på den, absolut. Och nu tänkte jag att jag ska gå och sätta ner mitt lilla glas. Här står det damer och herrar så långt ögat kan nå. Här är mina bordskompanjoner. Och vart kan man hämta dricka? Man i kön. I kön. Mm. Nu går mina bordskamrater. Hej då! Kan jag lämna mig väskan? Det går bra. Åh, vad gott. Jag fick tonårsvarianten på dricka då. Josefin tyckte ju då förut att hon var gammal, så jag kände att jag måste vara lite tonåring då. Så jag fick vin med Sprite. Funkar bra. Jag tog vuxen varianten. Ja, bra. Ska vi se den som somnar först då? Hepp, hepp. Jag kanske för att jag är pensionär. Här är några utav mina vackra bordsdamer. Ni har ju redan träffat halva gänget då, tänkte jag säga. Men vill du presentera dig för min YouTube-kanal? Jo då! Vad driver du för sociala medier? Nej, du behöver inte. Du behöver inte, det är lugnt. Sofie på Daisy Beauty. Sofie på Daisy Beauty. Jag klipper in henne här.
Nej, jag sa det. Var börjar vi någonstans? Jag sa det, jag springer efter den arga, sa jag. Men det är så bra att heta arga tant. Ja. Jag är snäll. Det är så jävla så chia-pudding. Med chili mango, det vet jag inte. Det tar vi. Alltså jag älskar chia-pudding. Lika skeptisk som jag. Men det är ju som att äta grodd. Men hur är det? Nej men gud, det har jag inte här. Här är min tallrik. Det här är det vi är skeptiskt till. Det här är någon typ av chia. Ja men det är liksom chia-pudding. Jag har ätit det tror jag. Med chili mango på. Och hoppas att den är stark, för det är ju min grej. Mm. Så annars sitter vi här nu och har det trevligt ihop. Jag vill man ju äta. Vi håller på att planera frukosten lite. Vilken tid ska vi gå och vara här nere i morgon bitti? 20:09. Nej, 20:08. Ja. 20:08. Klockan 8 börjar på Strandvägen. Men vi ska ta för mig. Jo men säg att vi, jo men jag går ner hit kanske 20:07 då. Ja men det precis det börjar jag 8:09. Vi behöver ju inte springa bort på Strandvägen. Men jag tänker att vi möts upp alla vid 20:08 och sen går man när man alltså när vi har samlat upp grupperna liksom. Eller halv. Eller så tar vi en buffla till. Ja, men jag i alla fall ska äta lite frukost här, tänker jag. Men vadå, finns det inte alltid? Nu är Kicke här med oss. Vi pratar lite om galaklädsel. Ja, på... vad ska man ha på sig på galan? Mm, det pratar vi om. Vad ska du ha på? Jag vet inte. Jag vet inte, men jag vill ha något paljettigt. Glitta paljett, det är paljettens år. Jag kan säga så här. Är det det? Är det det? Men jag kan säga så här. Att ha så här neutralt smink som jag har på mig nu, det händer inte igen. Så det kommer garanterat vara något färgglatt cut crease-historia med mycket glitter, kan jag tänka mig så. Det är förbannat. Ja, men det är bra. Jag kan lova det. Du behöver inte oroa dig. Så är det. Mm. Det ja, det har vi det på film. Men jag är lite sugen på någonting paljettigt. Jag tror jag ska ha något riktigt paljettigt. Ja. Normal inspelning. Vad som är normalt med det här? Förlåt, jag tar bort det. Jag fixar det. Det är så pretty. De är jättelänge nu. Ja, oh, vad bra. Gud, vilken porrlampa det är här. Vad händer nu då? Bränner sig. Nu ska vi gå och sova. Godnatt gullet, vi ses imorgon. Godnatt. 28. 28, senast. Halv. Sitter du på film? Ja. Hejdå. Nu har jag kommit till mitt rum. Jag är väldigt, väldigt glad. Det har varit en helt, helt fantastisk dag och kväll. Kul, nu är jag inne på badrummet. Nu ska jag ta av mig mitt smink. Jag tror att jag har filmat väldigt mycket idag. Jag vet inte. Så jag tror att den här vloggen var väldigt lång. Så jag tänker avsluta den här. Jag ska bara ta av mig och så. Sen ska jag lägga mig i min säng. Titta lite på TV tänkte jag. Sova. Så tack så mycket för att ni tittar på den här vloggen. Glöm inte bort att titta nästa vlogg. Då blir det del 2 och Daisy Expo. Så tack så mycket för att ni tittade. Ha en jättebra dag. Puss och kram. Hejdå.